Carl August Berggren var född 1863 i Långaryd. Föräldrarna var byggmästare Johannes Nilsson och Maria Carlsdotter Tellin. Efter studier i Göteborg blev Carl August student i Uppsala, där han bland annat 1894 tog examen i praktisk teologi. Han blev lärare vid Centralfängelset och Tvångsarbetsanstalten vid Nya Varvet i Göteborg. År 1900 tillträdde han som tillförordnad predikant vid centralfängelset och länscellfängelset i Göteborg och 1905 blev han kommunister i Södra Unnaryd. Han gifte sig 1907 med Anna Maria Sandström, som var folkskollärarinna, född i Våthult och dotter till kontraktsprosten Josef August Sandström. De fick två barn, Carl Gustav och Kerstin som blev kontorist vid Svenska Gummifabriken i Islaved. 1926 blev Carl August Berggren kyrkved i Ås och och 1930 följde han i sin svärfars fotspår och blev kontraktsprost i Vessbo kontrakt. Carl August Berggren avled 1949.